to set up a fight. Evil Peter buried in my brain. I don't know what they tried to say. Running on the way higher, you believe tired. Börja sparka på ballonger. Joakim måste prata här. Roger, när du stod där uppe med gitarren så blev jag så otroligt glad. Där och då ägde du scenen. Oj. Men sekunden efter du lämnade ifrån dig gitarren så tappade du ditt fokus, skulle jag säga. Ja. Du släpade väldigt på i sången. Vi pratade där med hammar och spik. Ja. Versen skulle vara som att du slog i en spik. Tyvärr lämnade du hammaren hemma. Ja, det tycker han. Men du lämnade ju inte ballongerna hemma och de tycker jag nästan är mer värda. Jan, vilket mod i låtvalet. Du har valt den svåraste låten av alla, verkligen svårighetsgrad 10 av 10. Jag intervjuade Metallica för en månad sedan bara. Och vad man slås av är deras fokus och totala allvar. Du har ju inte riktigt det allvaret. Du tycker att det här är lite för kul. Och man märker det sättet du rör dig och sjunger. Du är inte riktigt din mark. Du är lite på främmande mark. Alltså det här är vad Jan säger. Roger, hur känns det? Jag respekterar det faktiskt. Ja. Det, men, respektera men inte acceptera. Och respekt och respekt, det beror på hur man ser det. Vad en man gör så gott han kan. Man gör så gott han kan. Jag tycker du var fenomenal.